Nu är det premiär för min podd. Jag sitter här i en inspelningsstudio och framför mig, alldeles framför ansiktet, så är det ett som ett svart nät. Och genom det skymtar jag dagens gäst. Det är som att sitta här och titta rakt in i Hanif Balis skägg, skulle jag vilja säga. Dagens gäst kommer jag att göra som jag kommer göra med andra gäster. Jag kommer att bjuda dem på ärans och hjältarnas dryck, blåbärssoppa. Så att jag häller nu upp ur min ståltermos här i en vanlig sån här vikkåsa. Den är blå. Den fick jag på Iceberg Experience förra året. Den räcker jag över till dagens gäst, som är skrinnaren, jägarsoldaten och ja, han är allt möjligt. Han heter alltså Nils van der Poel. Jag häller upp lite blåbärssoppa till mig själv i en vit kåsa jag fick på Älvdalen Backyard Ultra nu. Där står Sweden Runners på den. Jag höjer min kåsa av vördnad till Nils van der Poel. Skål i blåbärssoppa, Nils. Skål nu. Var det för varmt eller? Ja, det var lite varmt. Ja, jag skiter i att dricka. Ja, han vågar inte dricka. Det är för starka grejer för en sån kille. Men jag hälsar alltså dagens gäst Nils van der Poel välkommen. Nils, han är alltså... Han har varit juniorvärldsmästare 2 gånger på skridsko på 5000 meter. Han hoppar fallskärm. Det är hans stora hobby. Och sen har han för en månad sedan muckat från jägar... bataljonen uppe i Arvidsjaur, som kanske, skulle jag säga, idag är den mest krävande värnpliktsutbildningen man kan ha i Sverige. I alla fall rent fysiskt. Jag är väldigt glad och tacksam att du har kommit hit, Nils, och att du får vara min första gäst i min podd, Runes löparpodd. En oerhörd ära, måste jag säga. Då ska vi ta lite faktaruta om dig. Ålder? 23. Var är du uppvuxen? Stavrelund här i Trollhättan. I Trollhättan. Och var bor du nu? Jag är skriven i Trollhättan fortfarande, men spenderar somrarna på ett flygfält i Västerås. Det var intressant. Ett flygfält i Västerås? Mm, stämmer. Och varför? Jag drog väl dit när jag började hoppa fallskärm då, för 3 år sedan, 2016. Okej. För att kunna hoppa så mycket som möjligt. Då faller ju nästan nästa fråga. Har du familj? Nej, vi har en flickvän här. Flickvän? Mm. Hon hoppar också fallskärm? Ja, det stämmer. Ante mig, för att det är väl en sån där grej som man gör. Det tar så mycket tid så det är svårt att kombinera med annat. Det beror på hur mycket tid man lägger på det. Okej, okay. Ja, några hopp ibland. Men hur många hopp gör du på ett år? 200 ungefär har jag gjort sedan början. 200 om per året? Per år, ja. Oj. Utbildning? Inte särskilt mycket faktiskt. Jag är... Läs naturvetenskapligt på gymnasiet. Men ja, inte mer så. Det är ju inte så dåligt det i för sig. Hobby då? Vad har du för några hobbies? Det känns som att du har svarat på det redan. Ja. Det är ett standardformulär, Nils. Men jag antar att det är idrott och lite äventyr, tror jag faktiskt också. Jag skulle kunna lägga till. Jo, men absolut. Det får man säga. Nu fråga. Vem är världens bästa idrottare? Oj. Världens bästa idrottare. Det starkaste minnet jag har av idrott, det är ju nog Stefan Holms OS-guldet igen, tror jag. Det var en bra idrott. Nu ska du få... Men jag ska inte säga att han är bästa idrottaren i världen. Nej. Men, ja. Nu ska du få en fråga. Vem är världens bästa skridskoåkare? Oj. Ja, du. Du kan ju räkna medaljer i senaste OS. Ja, det kan man göra. Nej, men det är Sven Kramer. Nu aktiv alltså. Nu aktiv. Jo, men då får man väl säga att det är Sven Kramer. Sven Kramer? Ja, det kommer. Holländare? Ja, precis. Hur långt efter dig var han på 10 000 i VM 2018 när du vann på VM 10 000? Det var ingenting jag har räknat på faktiskt. Nej, men jag räknar på det. Han var, alltså, okay. Du vann VM-distansen på allround-VM 10 000 meter. Ja. Och Sven Kramer, olympiamästare några veckor tidigare, hade han blivit, att det var så 2018. Han var ett halvt varv efter dig.
det är rätt bra alltså. Om man säger, du förstår, börjar förstå varför du får sitta här i studion och vara gäst i min podd. Du är inte direkt, alltså du dricker blåbärssoppa, men jag kan inte påstå att du är något blåbär inom idrotten. Du slår. Och trots att du slog olympiamästaren med ett halvt varv på 10 000 meter skridsko, så är du totalt okänd som elitidrottare i nästan hela Sverige. Visst är det skönt? Visst är det skönt? Ja, det är bra. Det är härligt att du försöker välkomna mig till podden. Nu har vi alltså satt tonen för att berätta att du drivs inte av att odla ett ego. Jag hoppas inte det. Nej. Men det är rätt kul alltså. Efter det här VM där du då var världsbäst på 10 000 meter, då kan man undra varför, och du åkte ju alltså 5 000 meter i OS i Korea nu 2018, men du åkte inte 10 000. Mm, stämmer. Nej, men OS-kvalet gick på hösten 2017 och jag hade oturen att bli sjuk 2 dagar innan vi skulle kvala 10 000 meter. Och därav lyckades jag inte kvala. Alltså, det är väl otacksamt att det bara fanns något enstaka tillfälle att kvala. Ja, tyvärr. Men 10 000 systemet fungerar så på skridsko. Och det är lättare att kvala 5 000. Det finns mer platser och det finns mer tillfällen du kan kvala in också. Ja. Och det beror på att det tar så pass lång tid att köra 10 000 meter. Man kör ju bara 2-2 hela tiden. Mm. Så om det är 20 personer som vill köra, då har du ju, ja, vad blir det? 4 timmars tävling liksom. Oj. Så det tar ju tid helt enkelt. Ja, då är frågan alltså, hur gick det för dig på 5 000 i OS? Ja, det gick väl ganska bra. Alltså, om man kollar resultatlistan så presterade jag ju kanske det bästa resultatet jag gjorde på 5 000 det året. Om man kollar till fram till dess, så åkte jag bättre på VM:et som var några veckor senare. Ja. Men jag hade en ganska placeringsmässigt tung säsong på 5 000. Världseliten gick väldigt mycket framåt de senare åren där. Men ja, det var ju inte ett fläckfritt lopp, men det var ett bra lopp. Och vad fick du för placering? 14:e plats. 14:e plats. De som kan skridskor, de grämde sig ju att du inte fick köra 10 000, för de tror ju att det hade blivit en betydligt bättre placering på 10 000 än på 5 000. Vilket du senare då indikerade klart på VM några veckor senare, när det var ett allround VM och 10 000 var avslutningsdistansen och du fick köra 10 000 och vinner och slår Sven Kramer, världens, han vann ju faktiskt OS-guldet på 10 000, va? Ja, inte det året gjorde han inte det. Han vann ju på 5 000 då, men på 10 000 tror jag han var 4 eller 5. Aha. Det var en kanadik som tog guldet på 10. Och sen var Sverre Lundet Pedersen, tror jag, var 2. Och sen kom en italienare på 3 plats. Men de slog du på VM:et sen då? Mm, jo, det stämmer. Ja. Jag undrar hur ditt liv hade förändrats om du hade fått köra 10 000 och vinna ett OS-guld. Jag hade nog åkt upp till Arvidsjaur då, tror jag. Du hade åkt till Arvidsjaur då? Ja, jag tror det. Och det var ju det att intressanta att efter det, då bestämmer du dig för att göra värnplikten. Det hade jag väl bestämt. Jag tror det var en ganska uppgiven natt i Norge när jag hade missat kvalet på 10 000 här till OS. Då jag först skrev till några vänner i Karlsborg och sa att jag behövde ha ett jobb, för det här med skridskor kan inte vara min grej riktigt. Så då började jag väl kolla på vilka möjligheter som fanns då och pyssla med något annat. Så jag hade ju redan innan årsskiftet 17-18 sökt in till utbildningen i Arvidsjaur. Så jag åkte ju egentligen hem från OS och hemma i en vecka och sen åkte upp på testerna i Jauren. Alltså, du väljer den kanske kallaste och fysiskt mest krävande värnpliktsutbildningen som finns i Sverige idag. Arvidsjaur, det är ju mygg på sommaren. Fast det gjorde ju du också, så du kan ju inte skylla ifrån dig direkt. Nej, men det är väl därför jag har respekt för ditt val.
För att jag är som du. Jag vet hur det känns att frysa. Jag vet hur det känns när pulkan kör fast mellan saxofonbjörkarna och såna här grejer. Så att jag vet när man skulle kunna ge ett år av sitt liv för ett par torra rena strumpor då. Det är sånt man fattar värdet av, du. Det påverkar en som människa. Det förstör en som människa också. Tror du det? Ja, på sätt och vis gör jag väl. Ja, det får du förklara. Hur skulle det kunna förstöra dig som människa att du fattar värdet av ett par torra strumpor? Nej, men när man är i sådana situationer så inser man ju vissa saker om sig själv eller sitt liv. Och eftersom att du är så pass nedbruten som du är och är på en sån konstig plats i en konstig situation, så kanske du inte själv kan förstå om det du känner och tänker och inser, om det faktiskt är relevant för ditt liv, eller om du bara inser det här och tror det här för att du mår som du mår just då. Ja, det jag lärde mig av min värnplikt på Fallskärmsjägarskolan, det var ju då på den tiden när alla skulle göra värnplikten, det var ju just magin i ett par torra strumpor. För jag förfrös ju fötterna ett par gånger. Och min far, han var med i Skogskararnas klubb, sån där för gamla orienterare. Och årsavgiften, medlemsavgiften i Skogskararnas klubb var ett par goda strumpors värde. Och det hörde jag när jag var barn och fattade, det var den dummaste medlemsavgift jag någonsin har hört. Ett par goda strumpors värde. Men efter att ha gjort värnplikten, som jag talade om, så tyckte jag var den bästa medlemsavgift, för jag tror att jag skulle fläskat på med strumpor för 500 kronor bara för att det, jag vet att de kan ha det värdet och mer därtill. Alltså, du sa att det var nedbrytande ibland, men militärtjänsten där uppe måste ju ha utvecklat dig också på något sätt. Jo, men absolut, det är klart det. Hur då? Ja... Alltså man får en annan syn på samarbete liksom. Och förstår väl att ibland så är hur man gör någonting inte särskilt viktigt, utan att resultatet uppnås snarare. Och då får man lägga vissa kanske principer eller värderingar eller logik åt sidan och lösa en uppgift eller inget. Ja, du har ju tävlat mest i en individuell idrott. Och klart, du spelade lite bandy i barndomen också. Var inte bandyn som fick in dig på skridskon? Jo, så var det. Så att, då har du fått nu via värnplikten jobba med lite lag. Om inte det är idrott att vara militär, så är det i alla fall... Det, mest fantastiska skulle jag vilja säga, lärdom i lagarbete, samarbete. Jo, men det håller jag med. Absolut. Men sen blir man också en väldigt homogen grupp. Även fast alla har olika bakgrunder sådär, så när man är på ett sånt ställe, alla har ju på något sätt velat vara där. Så att det är ganska ofta ganska lätt att samarbeta med de människorna då. Även fast situationen kan vara svår ibland. Men om du jämför med ett idrottslag i tonåren, så kanske det är, blir det ett svårare samarbete, eftersom att alla inte är här för att bli Sveriges bästa krigare liksom, utan vi ser bara här för att latcha lite grann. Ja, på värnplikten när det var det i Sverige, då var ju alla tvungna att göra sin insats, vilken den än var. Fast kom man till de här ställena då, som K4 hette det ju på den tiden där du var. Man visste ju att de killarna som gjorde lumpen på K4, det var... De kallar den för Adam 01, va? De klassar dem ju fysiskt klass A, psykiskt kategori 1, va? Det var Adam 01. Det var bara Adam 01 på K4 och de andra ställena, så att... Ja, jag vet inte ifall vi är Adam 01, men... Ja, nej, men det... Vi frös nog lika mycket som vem som helst har gjort. Ja, det är intressant hur du försöker... maskera din självbild. Hoppas den är alltså, det är klart att jägarbataljon där uppe i Arvidsjaur, du är inte den samma när du kommer ut. Nej, man man är snabbare på att ta på sig regnstället. Ja. Ja. Men hur kom du in på fallskärmshoppningen då? Ja, hur fan så kom jag in på det?
Den långa historien är väl att jag var sugen på fallskärmsjägare i mina yngre dagar. Men sen var jag sugen på att åka skridskor också. Och då jag tänkte väl i princip så här, vad är det roligaste man kan göra med sitt liv? Och då kom jag på att fallskärmshoppningen och bland det roligaste man kan göra. Så då på en eftermiddag så bestämde jag mig för att jag skulle börja hoppa fallskärm och åka skridskor snart. Var var det du gick den fallskärmskursen? I Västerås. Du gjorde det i Västerås. Mm. Och sen har du blivit fast där. Ja. Med min gamle lumparkompis Ulf Andersson. Mm, stämmer. Som ju är en av de tongivande krafterna i hela fallskärmssverige. Just det. Ja. Det är kul, han tar bra hand om dig, det är jag helt säker på. Han rapporterar ibland. Han bad mig fråga nu hur det gick för dig när du spelade sån här paddel, eller vad det heter, ja, mot så. Honom. Ja, jag brukar inte skylla ifrån mig, men det här tillfället är sådant. Jag brukar skylla ifrån mig på min lagkamrat. Okej, men Ulf och hans lagkamrat slog er. Ja, det var utklassning. Ja. Ja. Det lever han på än, tror jag. Ja, det tror han kommer att göra länge än. Det skulle jag göra. Ja, men då åkte du alltså upp till Västerås och gick en fallskärmskurs. Mm. Och det var inte som fallskärmskurser var förr, eller som man lär sig hoppa i det militära, att det är på, man kliver över rampen på en Hercules med en lina bak på ryggsäcken så att säga, som drar ut alltihop, utan du hoppar från, var det 4000 meter i början eller? Ja, precis. Och hade med fritt fall och fick dra själv, var instruktörer med i luften. Det är så. Ja, det är annat än hur det var förr. Jag vet att när jag skulle lära mig hoppa fallskärm i det militära, jag var inte rädd för döden. Nej. Jag var inte rädd för att bryta ben eller slå ihjäl mig. Okay. Jag var bara rädd för att göra fel och få skäll av instruktörerna. Typiskt värnplikt. Ja, det är det. Jag tror att det hindrar ju ganska mycket utveckling i Försvarsmakten i början, tror jag. Folk som precis som gör sin grundutbildning till exempel. Att man är så oerhört rädd att göra fel, så man gör så mycket konstiga grejer. Ja, jag kan berätta att jag jobbade ju ett år på Artilleriets officershögskola 95-96. Ja. Och då satte vi pulsmätare på ett försök på kadetterna när de skulle göra sitt första fallskärmshopp. Mm. Och så mätte vi ju på klockslag. Vi kunde se precis på sekunden på pulsmätaren när de hade hoppat ut. Mm. Och då kom det laget stå upp i Hercules där. Då var det, gick pulsen upp. Och sen var det en peak som kom några sekunder efter uthopp. När de ligger i luften. Just det. Och sen gick pulsen ner. Och sen kom det den största peaken. Den kom när de stod framför major Persson. Och hans genomgång. Då peakade alltså pulsen. Då låg samtliga över 140. Major Persson, på den tiden kapten Persson, det var ju min plutonchef i det militära. En hedersman ut i fingerspetsarna med en väldigt lustig humor som går ut på att odla den här imagen av den stränge befälet. Men ja. En otroligt varmhjärtad och det är lite grann en man som heter Ove, förstår jag menar. Ja, då var de rädda. Det var då någon pika. Men var du rädd dina första fallskärmshopp? Ja, oerhört rädd. Mm. Men jag var nog mest rädd för att jag inte skulle våga hoppa, tror jag. Det är jobbigt när man har bestämt sig för att hoppa ut från ett flygplan och inte göra det. Men så det var väl nästan det jag var mest rädd för. Känner du till några som inte har hoppat ut när de väl har varit uppe? Jo, men det absolut det gör jag. Jag har en vän som instruktören fick dra ut i planet. Oj. Så det finns en ganska rolig film på. Ja, en spark i baken, det är en väldigt bra motivationsfaktor. Ja, jag tror att det var bastant tag om en bröstdröm och sen så var det brottningsmatch i 2 sekunder tills. Nej. Instruktören vann och sen var de i frifall. Hur upplevde den här stackars nybörjarhopparen det då? Hon hade faktiskt bett om det innan. Så hon visste väl att hon var lite rädd. Så. Ja. Men hon ville ju hoppa. Ja, ja. Gjorde hon ett andra hopp sen? Ja, absolut. Hon har gjort flera 100 hoppar. Oj, oj, oj. Ja, det var väldigt. Ja. Men har du skadat dig någon gång förresten i fallskärmshoppning? Inte vad jag kan minnas. Nej, jag tror inte det.
Nej, du vet, när du inte minns dina skador, antingen har du skadat dig något så alldeles inåt helsike, eller så har du bara fått en litet skrapsår som läkte dagen efter, va? Ja, men man har väl liksom haft någonting. Jag hade ju sönder hjälmen ganska nyligen, men det var ju bara hjälmen då. Den har man ju av en anledning. Ja, ja. Jag hade bara sönder hjälmen. Ja. Det var bara en smäll mot huvudet. Ja, exakt. Ja. Nej, det var självförvållat, så det var... Hur skjutsingen får man sönder hjälmen? Nej, men vi gjorde två man hopp och sen så när vi skulle bryta av då och flyga åt varsitt håll för att kunna dra skärmen säkert, så klantade jag mig lite grann och flyger in i henne då. Ja. Och får en fot i ansiktet som tack för det. Kom inte här och tafsa på mig 3000 meter över marken, hör du? Exakt, så var det. Precis så var det. Så då gick hjälmen sönder. Men det var ingen fara. Nej, det, då förstår jag. Ja, nej, men jag har inte råkat ut för några fallskärmsolyckor överhuvudtaget, men jag fick en martall i baken en mörk natt i Västergötland. Jag gjorde en toalettlandning i toppen på en martall ute på, det var nästan en sån där anal probe som Cartman i South Park fick när aliens hade kidnappat honom, bara rakt och ups. Men det var väldigt bra tyg i modell 59-byxorna, så att jag klarade mig. Tänkte alltså landa på baken i en martall som är 2 meter hög och så tjofs, och sen så bara man tippar framlänges och står på näsa rätt i en mosse. Vad kallade du landningen för, sa du? Toalettlandning. Ja, men det är ju ett vedertaget begrepp, Nils. Det har jag aldrig fått utbildningen faktiskt. Nej, det är klart. Nej, men jag har gjort några sådana. Fast inte i martallar. Nej, det låter inte så himla skönt. Nej, men det... Vad innebär då toalettlandning? Att man... Nej, toalettlandning är egentligen, i dess rätta bemärkelse, det är att man, fötterna klappar ju i marken och så i princip sätter du dig på baken. Jaha, så du missar rullningen liksom? Du missar rullningen. Ja, men ja, okej. Mm. Bryter man inte rätt mycket ofta? Det är inte säkert att man gör det, men det är ju inget bra sätt. Alltså, det finns ju bättre sätt att landa. Jag förstår det. Mm. Ja. Ja, du. Och du kommer fortsätta med fallskärmshoppningen, antar jag. Mm. Det hoppas jag. Mm. Och du kommer fortsätta med det militära kanske? Det är ingen plan på i dagsläget egentligen. Nej. Men det är ju, alltså, det är ju trevligt att umgås med sina bästa vänner liksom, på ett sånt sätt. Då är en fråga. Mm. Du åkte inte skridsko i vintras. Det stämmer. Du åkte skidor. Ja, det gjorde jag ju. Vita blixten. Ja, just det. Pulkadragare. Jo. En av försvarsmaktens starkaste ardennerhästar framför en pulka, antar jag. Det låter jag osagt. Ja, det. Men ska du fortsätta med skridsko? Jo, det ska jag. Mm. Minst 2,5 år till, har jag sagt. Ja. Du vet, Stockholm sökte ju vinter-OS 2000, vad blir det, 26, va? Just det. Ja. Och då tänkte jag så här, yes, då kommer Nils att vara i sin absolut bästa ålder. Va? Då är du nästan 20, vad blir du då? Vad fan blir det då? 20... Ja, 27, 28 år. 28, 29, ja. Ja, är du. Och tänkte jag, då pikar Nils. Och så tänkte jag det att, och sen ringde jag ju dig och pratade med dig när Stockholm inte fick vinter-OS. Ja, just det. Kommer du ihåg vad du sa? Ja, jag minns det. Berätta. Nej, jag sa väl att det var otroligt skönt för min del att slippa... Om det är så att... Nej, det är ju konstigt sagt. Alltså, det låter ju väldigt märkligt. Men... jag har ju alltid, de senaste åren, liksom aldrig lovat någonting om framtiden till någon sådär. Men om ett... Framförallt vad gällande min idrottskarriär då. Men jag sa ju efter för olympiaden, så sa jag att jag ska göra en till och försöka göra det bättre helt enkelt. Men att se som skridskåkare, eller jag tycker i alla fall, att som konditionsidrottare, att försöka se sin satsning om 6 eller 7 år, det är ganska mentalt nedbrytande liksom. Det är ju svårt att motivera sig till ett intervallpass. Det är ju svårt att motivera sig till intervallpass i 7 år till.
Så för psykisk skull så ser jag väl kanske bara nästa OS då. Och sen får man ta ett beslut om man vill fortsätta efter det. Och är det så att man inte vill fortsätta efter nästa OS, då är det ett ganska svårt beslut att ta ifall du har 4 år till ett OS på hemmaplan. Det är ju, kommer man ju ångra bittert resten av sitt liv om man tackar nej till det. Framförallt om man är på den nivån som jag förväntar att jag är. Jag ska citera dig. Ja, vad bra att, att Stockholm inte fick OS. Då hade jag inte kunnat sluta. Det är kloka ord. Ja. Men kan du tänka dig vad svensk skridskosport hade kunnat ha nytta av att du på hemmaplan sopar hem 10 000? Ja. Kanske. Du säger kanske. Det är intressant. Jag är ju nu, jag är 63 år nu. Jag är ju, vad blir jag? 40 år äldre än vad du är. Och jag var ju barn när skridskon hade sin absoluta storhetstid. De här Jonny Nilsson, Ivar Nilsson, Örjan Sandler, Jonny Hygglin, hela det där gänget, Hasse Börjes. Varenda svensk visste vem de var och hur det gick för dem. Jonny Nilsson var ju den stora stjärnan alltså. Då, att han var så stor stjärna så att en flicka i bekantskapskretsen hade ett gosedjur som hette Jonny Nilsson. Och skrinnarna hade speciella mössor, såna här luvor då, som skulle sitta åt. Och ungarna krävde sina föräldrar på att jag vill också ha en skridskomössa, som de kallade dem för. Så ungarna sprang kring med skrinnarmössor och såg ut som någon Örjan Sandler-kopia där på den självspolade isen med hockeyrör, va? Då var det så stort så det var inte klokt. Ullevi i Göteborg på 60-talet fylldes till kapacitet på, när skridsko-VM gick där. Tåget, Oslo-tåget, var knökfullt med norrmän. Och ja, vi lärde oss ju den alternativa norska nationalsången. Säger ni vår, vi har vunnit, säger ni vår. Det sjöng de när svårt en norrman hade vunnit ett par. Det var då det. Ja, det var då. Hur är det idag? Oj. Ja, det är ju kontrast idag får man säga. Tror du att du skulle kunna fylla Ullevi? Nej. Nej, det tror jag verkligen inte. Jag tror inte jag hade kunnat hyra Ullevi en gång. Ja, hur är det då? Nej, men det är väl väldigt anonymt. Det är det. Och som sig bör, liksom. Det har inte funnits någon större skridskoframgång. Vi har ett VM-guld från 2009 i Sverige. Eller förlåt, VM-silver som togs i lagtempo. Ha. Utöver det så har vi, ja, vi har haft OS-deltagande på egentligen samtliga olympiader senaste, men i alla fall senaste 5 olympiaderna tror jag. Men det har inte varit några framskjutna placeringar liksom, och det är ju inte så jävla inspirerande att se någon som harvar sig runt liksom. Okay. Hur kan det vara när du började idrotta förresten? Jag var 5 när jag började på bandy, ja, Gripen här i Trollhättan. 5? Ja, precis. 5 år tror jag. Oj. Jag spelade fotboll innan där. Eller i alla fall samt. Ja, men där någonstans. Börja med fotboll och bandy. Alltså, en bandystjärna kan ju bli stor i Sverige. Men ja, och fotboll, det vill ju alla killar i den åldern. De vill ju bli fotbollsproffs. Och en skridskostjärna kan inte bli stor någonstans. En skridskostjärna, du kan ju bli precis hur fantastisk skridskoåkare som helst. Men det är ju liksom en sån där, jaha, jaha. Ja, ja, men det är inget märkvärdigt att åka skridskor. Ungefär. Ja. Jo, det alltså, nej, men hur som helst. Hur tänker en pojk att nej, jag tror jag ska börja åka skridskor istället? Jag frågade faktiskt farsan för någon dag sedan. Varför han fick mig att börja spela bandy istället för hockey. Det var ju en ekonomiskt ganska idiotisk investering, tyckte jag. Ja. Jag hade ju uppskattat lite hockeymiljoner på banken istället för. Men nej, jag lirade bandy. Och sen så hade jag ju lite högre ambitioner än vissa andra i laget liksom. Och jag vet inte, jag tror vi är lite olika där. Jag växte alltid upp med tanken om att jag ska göra något jättehäftigt med mitt liv. Hade du likadant när du var ung liksom?
För du har ju gjort sjuka grejer. Alltså. Nej, jag var ju en total loser alltså. Jag har lite den känslan också. Ja, jag var en total loser. Alltså på den tiden blev man ju vald i brännboll, va? Ja, på gympalektionerna. Ja. Och jag blev vald. Det var Sten Nyholm och jag som blev vald sist. Och ibland så var det Pajen och Ralf som alltid valde lag. Och ibland var det bara vi två kvar och säger Pajen till Ralf, ta skiten. Ja, spelar ingen roll vilket lag de kommer i. Ja, så, exakt. Och sen, jag var totalt i avsaknad av bollsinne. Ja. Jag hade aldrig någon tanke på att göra något fantastiskt inom idrotten, kan jag tala om. Nej, och jag var ju inte sån. Utan jag var ju övertygad om att jag skulle göra något häftigt liksom. Så när jag spelar bandy så vill jag ju bli bäst i världen på att spela bandy. Och när jag spelar fotboll så vill jag ju spela landslaget fotboll liksom. Det vill väl alla kids kanske. Men ja, för mig var det mer ja, att jag faktiskt verkligen försökte med det också på ett sätt. Och sen så var det lite frustrerande där i bandylaget när jag märkte att jag ville så mycket mer än de andra liksom. Eller vissa andra. Och då har det varit lättare att bli framgångsrik i en individuell idrott. Där man själv bestämmer insatsen och resultatet. Sen var jag inte duktig på åkaskridskor. Jag var ju miserabelt urusel. Det var ju bara att vi var ju så få i Sverige som åkte. Så jag hade spelat bandy sedan jag var 5. Så när jag väl åkte skridsko-SM som 11-åring. Så då är det klart jag var en av de bättre i Sverige. För att vi var 15 stycken i Sverige som åkte skridskor. Och då fick väl jag någon form av bild av att jag var duktig och hade talang för det. Men det hade jag verkligen inte. Du började alltså med skridsko som 11-åring? Alltså jag började tävla på SM som 11-åring. Jag tror jag började åka skridskor på träning när jag var 8 kanske. Oj, oj, oj. Du har hållit på så länge. Ja. Det här rent psykiska aspekten av att tro att man är bra och att andra tror att man är bra. Den har ju två sidor, skulle jag tro. En sida är att det blir en press. Jag var ju välsignad med att ingen trodde att jag kunde bli en bra löpare eller orienterare. Nej, precis. Så att man sket ju i mig. Jag fick ju sköta mig precis själv. Och jag var ju också lite det. För skridsko är så, det är ingen som bryr sig om skridsko. Det är ingen som kan något om det. Så det var ingen som förväntade sig så mycket heller egentligen. Det är samma sätt som ingen förväntar sig någonting från dig. Även fast jag kanske hade en bättre... ett bättre självförtroende inom min idrott som ung än vad du hade kanske. Jag hade ett alternativt självförtroende, om du förstår vad jag menar. Mm-hmm. Jag hade en tro på att löpning och jag hörde ihop. Okej. Okay. Jag är löpare, det var min självbild. Ja. Och det var en del av självförtroendet då. Ja, jag förstår. Så att det spelar ingen roll hur det gick på tävlingarna, så var jag fortfarande löpare. Och sen fick jag förmånen att vistas i en prestationsmiljö som var helt perfekt i Trollhättans sportklubb på den tiden. Där det inte var någon som satte press på någon. Utan det var alltså ren... ja, vi gör detta, det är en kul grej. Vi är totala amatörer, men vi lär oss av varandra. När du skulle presentera mig förut, så vad var det du sa? Du sa att jag var... ja, du har varit juniorvärldsmästare 2 gånger. Ja, men du sa ju något mer. Du sa att jag var... sa att jag var fallskapare? Nej, sa du inte. Jag, du var ju alltså... jag, att du var skrinnare, ja. Och fallskärmshoppare och jägarsoldat. Och... just det, det var på ditt... när vi hade varit ute igår så gjorde du ett inlägg på Facebook. Ja. Och där, jag tänkte när jag läste det, så tänkte jag så här, det här är den finaste presentationen jag någonsin har fått. För du sa skridskåkare, jägarsoldat, fallskärmshoppare, äventyrslöpare. Ja. Och jag tror nästan att jag, alltså i den världen jag lever, eller den delen av mitt liv som jag befinner mig mest i, så är jag ju inte så mycket skridskåkare. Det är ju ganska, jag bor på ett flygfält i Västerås och hoppar fallskärm med mina fallskärmskompisar liksom. Jag har inget lag jag tränar med där. Jag är ingen närvarande tränare på den platsen. Jag är ganska frånkopplad från andra elitidrottare liksom. Så jag definierar mig mycket mer som en skridskåkare än som... eller förlåt, jag definierar mig mycket mer som en fallskärmshoppare än som en skridskåkare. Medan jag kanske i mina tonår, i alla fall tidiga tonår,
definierar mycket mer som en skridskåkare, precis som du gjorde, fast du definierar dig som en löpare. Jag tror att självbilden styr oss väldigt mycket. Självbilden strävar efter att bli uppfylld. Och min självbild var, jag är löpare. Och jag är den här sortens löpare. Jag är den där löparen som inte springer intervaller, utan som ger sig ut rakt ut i bygden. En bygdelöpare kan man säga. Den där löparen som lär sig vad bondgårdarna jag springer förbi heter. Och som skriver upp i dagboken till exempel att idag såg jag första harven ute på åkern. Du vet va? Ja, jag förstår. Ja, den sortens löpare var jag. Och det där, jag var väldigt komfortabel med att vara den sortens löpare. Min självbild, den strävar efter att bli uppfylld, och därför bara det fortsatte. Ja, och jag tror att du har helt rätt. Jag tror det gäller nog mig med ganska mycket. Fast min självbild är ju annorlunda då. Men att man jobbar för att uppnå sin egen. Om jag sitter här och säger att jag aldrig värmer upp till exempel på träningspass, då blir det ju en självuppfyllande profetia liksom. Ja. Ja, jag känner igen det där lite grann med mig också med intervallträning. Ja. Folk tror ju att jag är emot intervallträning. Jo, det gör de. Alltså, nej, det är jag inte alls det. Men jag gör det inte. Och det har blivit en sån stor bild av min självbild att jag springer inte i intervall. Och jag tycker inte om den sidan av mig själv. Det var kul att prova ett intervallpass. Nej, men alltså, om jag springer ett intervallpass, då har jag ju sabbat min självbild. Det går ju inte. Däremot så är det andra som har en Rune Larsson-bild också. Ja, det fundamentet som dina föreläsningar bygger på faller samman lite grann. Ja, att Rune Larsson kan inget om intervallträning. Det är ju lite fel. Jag kan väldigt mycket om intervallträning, skulle jag vilja påstå. Jag har varit och studerat intervallträningens fysiologi i detalj, men jag gör det inte själv. Och som sagt, om jag skulle springa ett intervallpass, är jag Rune Larsson efter 8000 metern? Nej, men det var lite grovt överdrivet naturligtvis. Men ja. Jag tror helt enkelt det att vi styrs mycket av vår självbild. Ja, och hur skjutsingen får vi den självbilden? Men den tror jag skapas mycket utifrån också. Ja, säger folk att du är duktig skridskåkare, du tror att du är en duktig skridskåkare. Ja. Säger folk att du är en konstig löpare, då är du en konstig löpare. Jag tror inte man kan smickra någon till en bättre självbild, utan den måste vara uppbackad av fakta. Det måste någonstans finnas att man absolut accepterar. Du kan ju inte få mig till exempel att säga du är 2 meter lång. Du är 2 meter lång. Om det alla försöker säga att jag är 2 meter lång. Fast på Wikipedia står det att jag är 1,64. Ja. Jag är 1,83. Jag vet det. Det är fakta. Om de folk börjar försöka pracka på mig en självbild som inte stämmer. Ja, 1,77 står det. 1,77 står det för dig. Ja, det så står det att du väger 66 kilo. Så är det kanske. Ja. Men när skrevs den Wikipedia-inlägget, tror du? Du har faktiskt ingen aning. När var du 1,77 lång? Men jag är väldigt nyfiken på vem som har skrivit det. Vem är det som har gått in och skrivit hur lång är på Wikipedia? Ja, det är en intressant grej. 15 februari 2019. Nej, det måste jag sätta. Ah, okay. Ah, ja, okej. Ah, senaste ändringen. Okej. Ja, det är märkligt alltså. Ja. Nej, det var väl någon som hade en fel Nils van der Poel-bild. Ja, men vad har de fått dem upp? Har de kollat mitt pass? Ja, det kanske de har gjort. Det kanske var någon sån här som sitter inne med information om dig. Du vet, du har ju varit militär nu va? Det är stora stygga björnen har koll på dig. Jag kan hoppas att försvarets register är bättre än så kanske. Ja. Nej, men med träning. Mm. Om jag säger mjölksyra, vad säger du då? Ja. Det är ju väldigt intressant det här. Folk gillar ju att prata om mjölksyra. Är det mycket mjölksyra i skridskor? Det verkar ju vara väldigt mycket mjölksyra. Ja. Jag vet inte. När jag var yngre så fanns det ju, det kanske finns fortfarande, att som löpare, blir det mycket mjölksyreträning som löpare? Eller kampas man som långdistanslöpare? Har du kampats mycket med mjölksyra innan då? Man har ju haft mjölksyra naturligtvis. Jo. Men
Jag tror att upp till 1500 meter, 5000 meter, ja, då kan man under korta perioder under tävlingssäsongen tjäna på att träna med mjölksyra. Ja. Övrig tid tror jag att mjölksyraträningen kostar för mycket. Den kostar att det sliter för mycket på kroppen. Du, ja, får ett surare blod, längre återhämtning krävs. Och mjölksyran påverkar ju mitokondrierna i muskelcellerna. Precis. Det där kraften utvecklas negativt. Sen finns ju andra fysiologer. Bengt Saltin, salig i åminnelse, professor i Köpenhamn i fysiologi. Han hävdar ju precis tvärtom med mjölksyra. Och han backar ju upp det med forskning. Mm. Och jag backar upp detta med mjölksyra med empiri och aversion. Och bristande, ja, smärttålighet kanske. Nej, men jag tror faktiskt att mjölksyra träning, den ska man nog inte bedriva under grundträningsperioden i alla fall. Nej, men det är vi ganska överens om. Det tror jag. Vi är ju överens om ganska mycket. Men, och det är en av sakerna. Men som långdistanslöpare, det är inte mjölksyran som kommer sätta stopp för dig. Alltså, när du är i slutet på ditt 10-milslopp. Nej. Det är inte, ultra. Ja. Nej. Det är inte mjölksyran. Det är Jerry Cantrell, en amerikansk ultradistanslöpare. Han är mer känd under sitt alter ego, Lazarus Lake. Uh-huh. Han är alltså en riktigt superkändis, mm, i ultravärlden. Han är över 70 år. Det är han som startade det här och driver det här fantastiska loppet som ingen går i mål i, va? Barkley. Och det är han som uppfann Backyard Ultra som alla är så populära. Han skrev i krönika i tidningen Ultra Running på 80-talet, tror jag. Mm. Och jag läste det bästa definitionen. Alltså att på medeldistans pratar man om syrebrist. Alltså de får det med mjölksyra. På långdistans, på maraton pratar man om glykogenbrist. Nu får vi slut på näring. Mm. På ultradistans pratar man helt enkelt om brist. Du får brist på precis allting. Och det är de där bristerna som får löparen att brista eller sakta ner dem. Men mjölksyra blir det nog inte mycket. Nej, faktiskt. Det tror jag inte heller. Det är ju sömnbrist. Det är ju brist på fungerande muskelnerver. Det är ju brister i psyket. Det är ju brister i magens förmåga att ta upp näring. Saltbrist. Alltså det är allt. Ja, jo, precis. Det är det som är så charmigt också. Det är det, jag älskar det. Jag älskar saltbrist. Nej, men som skridskåkare så tillhör man ju kategorin medeldistanslöpare att det är syrebrist. Ja. Som sätter stopp för oss. Mm. När jag ser... När jag såg dig på tv i 5000 metersloppet i OS 88, eller 2018 då. 88 var inte med. Nej, du var inte påtänkt. Men då blandade jag ihop det med Thomas Gustafsson. Nej, men alltså, när jag såg dig i 2018 då. Just det. Och då tänkte jag på, hur känns de låren nu? Efter 3 minuter på isen. Det är ju det som mycket handlar om. Det kommer journalister till träningspass en gång och så frågar han så här: "Ja, är det jobbigt?" frågan. Så säger: "Ja, det är klart att det är jobbigt. Jag körde 4 minuters intervaller. Det är ju svinjobbigt." Men någonstans så handlar det ju mycket av skridskoidrottare eller på den elitnivån för att förstå att det finns väldigt mycket olika... Mjölksyran som kommer, de känslor du får av det. Det är också den där indikationen på hur trött du är. Och hur mycket bränsle du har kvar, eller vad man ska kalla det för. Så mycket av den taktiska aspekten i skridsko, det är att förstå när det gör ont på ett visst sätt. Eller ont, ja. Det gör ju ont faktiskt. Men att förstå hur pass ont ska det göra. Efter 5000 meter. Hur ont ska du göra efter 3 varv? Hur ont ska du göra efter 20 varv? Och det är ju det som är konsten med 10 000. Alltså du kan köra ett 500-lopp, ett 1000-meterslopp, ett 1500-meterslopp. För att du kör så pass fort att hur ont det gör efter ett varv, det är oväsentligt. För det är snart mål.
Men när du kör 5000 och kanske framförallt 10000, då blir det så oerhört viktigt att veta det här. Hur mycket kraft har jag kvar? Så då, vad tänker jag när jag har mjölksyra? Jag förstår att det finns så mycket olika nivåer av det. Det finns ju någon form av tröskelvärde, det finns någon maxvärde, och så finns det ju... Klart, du kan ju inte få för mycket mjölksyra på ett lopp, för då orkar du inte. Alltså, jag går inte emot. Det är inte, skridskotävlingar har inte varit de tillfällen i min idrottsliv som jag haft som mest mjölksyra, tror jag. För då hade inte sista varvet varit så bra. Så man kan inte gå så otroligt rött, tror inte jag. Det är ju mer när vi har gjort maxtester på cykel till exempel, så man kanske kan gå på helt rött och verkligen bränna sig. Det är... Ja, som kanske det menar man definierar mjölksyra som någonting som är... antingen har man det eller så har man det inte. Men så är det inte, vi har alltid mjölksyra i vårt blod. Mot slutet av ett lopp då, när du har den här magiska kemikalien mjölksyra i kroppen, upplever du det som en plåga eller som någonting annat? Definitivt som en plåga. Som en plåga? Ja, absolut. Och där har vi en skillnad mellan dig och mig. Mm. Jag har vägrat acceptera det som en plåga. Mm. Jag har sprungit till exempel Spartathlon, som är det häftigaste ultraloppet jag vet. Det är loppet, om du förstår mig. Jo, jag menar, det är det. Det som definierar mig och där och många andra. Man är trött på slutet. Men jag upplever det som kamp. Du kanske ska nämna att det är, för de som lyssnar, hur långt det är. Ja, det är 246 kilometer. Mm. De frågar mig så här, ja men då sover ni på natten också då och då. Det är väl etapper, vad sa de alltid för? Nej du, man stannar inte för att pinka. Det hinner man inte. Utan det är därför man har split shorts. Du kan säga, ja här har det sprungit något. Då kan man se, det ser ut med en orm ritad på asfalten innan den har avdunstat. Ja. Då kan man räkna ut hur långt före medtävlaren är. Att ja, det har inte, asfalten var varm och han kan inte vara med än 2 minuter före. Ja, det är lite, nästan nära lite professionella knep. Ja. Nej, men jag upplever det som kamp. Och mitt motto är älska kampen. Mm. Det är ingen plåga, för en plåga är någonting negativt. Kamp är något positivt. Ja, och där, jo, men det är absolut. Där har vi också lite bit av min självbild. Att jag kan kämpa. Eller numera får jag väl säga, kunde kämpa. Nu klagar du mest när det blir jobbigt, eller? Nu klagar jag över att jag börjar bli gammal och inte orkar. Benen är stela. Men du har ju gjort en del såna här ultragrejer också faktiskt. Mm, det har jag gjort. Det är ju du som har inspirerat mig egentligen till det. Ja, det var ju roligt att jag har varit till någon nytta. Ja, kul för dig kanske. Ja. Inte så kul för mig. Du har ju varit med, var 2018 den vintern då du körde något sånt här riktigt långlopp på skridsko i Närke, Sörmland någonstans. Va? Ja, det finns ju... Holland har lite traditioner. Anledningen till varför skridskosporten är så stor i Holland, det beror på att förr frös jag alltid kanalerna när det var lite kallare på vintern. Och då åkte jag, tog alla framför skridskor och åkte skridskor liksom, på isen. Men då anordnades en lopp som heter Älvstäden Tochte. Som är väl, eller Tolvstäden Tochte. Älvstäden är det. Det är Älvstäden, ja. I Friesland. Precis. Så då är det 11 städer som man ska åka igenom. Mm. Och det är runt 20 mil det här loppet. Jag tror inte det anordnas nu sedan 97 kanske. Mm. På grund av att det inte har gått då. Men det är ju jättestort när det har blivit av. Historiskt sett så har det liksom prinsen varit med och åkt. Och ja, det är väldigt ståhej runt det här. Så då var det Johan Röjler och hans vänner som drog igång då ett lopp i Örebro. Som de kallar för Ice Race Vintage. Och då är det en replika på... Älvstäden Tochte som gick 1963. Så det är tanken att man ska dyka upp i så här klassiska skridskokläder från 1963 då. Johnny Nilssons tid. Precis. Så det är inga nylondräkter och klappskridskor, utan det är gamla läderplösar och stickade mössor som du pratade. Nej, det är underbart. Johnny Nilsson mössa, skrinnarmössa. Helt riktigt. Herregud, jag undrar om jag har min kvar. Ja, så då...
jag vill inte den som är bäst på att förbereda mig alla gånger. Så jag tog ju fram de här löderplösarna som jag aldrig hade åkt på tidigare. Och tänkte jag skulle åka 20 mil på dem. Jag kom, ja, kom jag? 1,5 mil, sen bytte jag skridskor till ett par andra som var lite stabilare i alla fall. Och sen åkte jag ytterligare 7 mil kanske. Sen bröt jag loppet. Och det var, jag tror det var första gången som jag bröt en tävling. Som, för det, jag hade liksom aldrig, eller av den anledningen, alltså av anledningen, jag pallar inte göra det här just nu. Jag vill inte fortsätta. Psyket? Ja, ja, helt och hållet psyket. Det var ju definitivt möjligt att fortsätta. Men det fanns väl en maxtid då på hur många timmar det var, minns jag inte. Men vi hade ganska taskiga väderförhållanden, så vi insåg väl att vi inte skulle hinna alla varven då på den här banan. Och istället för att kämpa oss igenom så många varv vi hann, så bara sket jag i det och gick av. Och det är första gången som jag bröt ett lopp för att jag inte orkade. Eller inte mentalt liksom, jag hade kunnat fortsätta. Och sen efter det så bestämde jag mig för att jag skulle springa i Göta kanal. Tillsammans med en vän. Då sprang vi första dagen från Sjötorp till Karlsborg. Och sen skulle vi åka tåg runt Vättern och fortsätta österut till Östersjön. Och jag hade aldrig gjort sånt här tidigare då. Det är första gången som jag även läst din bok och pratat mycket med folk som har sprungit långt och sådär. Men längst jag sprungit tidigare var, jag hade sprungit 12 mil hade jag gjort på 2 dagar. Men det är ju ganska stor skillnad att springa 2 dagar och springa 4 dagar. Det är ju helt plötsligt dubbelt så långt då. Så jag springer min första dagen och det går fruktansvärt långsamt. Och vi glömmer av att käka framförallt. Vi tänker så här, ja, vi behöver mycket energi som inte väger så mycket. Så vi får ju låna din barnvagn och så ger vi oss iväg. Och så lastar vi den med 1 kilo jordnötter och lite tält. Sen var det bara att vi tyckte inte om jordnötter. så vi äter ju nästan ingenting första dagen. Men så när vi kommer fram till Karlsborg så blir klockan 9:15. Och då stänger sista pizzerian om en kvart. Så då hinner vi precis beställa varsin pizza. Som jag tror jag äter halva min. Och sen tältar vi och så tar vi oss vidare dagen efter. Men då, när vi ska börja dag 2 då. När vi har åkt tåg runt Motala. Så ska vi vara lite kloka, tänker vi. Och lära oss av våra misstag. Så då, först käkar vi en ordentlig frukost. Och sen frukost en gång till. Och sen går vi in på ett hamburgerhak. Och så köper vi 10 stycken cheeseburgare. Oj! Och de lägger vi då högst upp i den här barnvagnen som vi puttar framför oss medan vi springer. Och vi är ute och så tänker vi att, ja, men vi tar en hamburgare i timmen, då kommer vi ha energi hela dagen. Det var bara att det var de första varma dagarna det året. Så det var 27-28 grader. Och den hamburgaren ligger där i 4-5 timmar liksom. Det låter som att bakterierna har, ja, jädrigt roligt där inne. De hade kalas. Lite orger kanske, förökar sig. Det var en hel del olämpligheter som pågick med de där bakterierna. Oj, oj, oj. Så mitt i natten där, andra natten, sov vi utanför Linköping. Då väcker min kompis mig i enmanstältet. Och så sen bara, Nils, jag kan inte sova. Så kollar jag på honom och så tänker jag är ju helt dum i huvudet. För jag sov precis. Ja. Jag skiter fullständigt i att du inte kan sova, tänker jag. Och jag säger väl ungefär det till honom också då. Och då, ja, artig som han är då, så vänder han sig om lite surt. Och, ja. Och försöker somna om då. Och då lyckas inte jag sova efter det. Så ligger jag vaken i en halvtimme. Och sen vänder han sig och typ bara, alltså jag håller på att spy här borta. Och då förstår vi väl att vi har blivit matförgiftade då av de här hamburgarna. Så eftersom vi hade käkat precis samma sak de senaste 2 dygnen så förstår jag att det kommer att hända mig exakt samma sak. Så jag börjar ringa till olika hotell i Linköping för att slippa vara magsjuk på det här. Mm. Den bondens åker då, som vi ligger på. Men det visar att det går inte att checka in på ett hotell i Linköping. Klockan är 3 på natten. För att, ja, men du ska ju checka ut 11 på morgonen eller vad det är. Ja. Och sen ska rummet bli ledigt nästa. Och så kan du liksom checka in vid 2 eller någonting. Ja. För att det ska bli städat och, ja, du vet hur det funkar.
Alltså, vi lyckas ju inte få tag i något hotellrum. Alla, vi säger inte att vi har blivit magsjuka. Det är kanske en dålig... Ja, det... Hej, vi har blivit magsjuka. Ni är inte välkomna i frukostmatsalen. Exakt. Så det, vi blir i alla fall inte så välkomna där då. Så till slut ringer vi vårdguiden faktiskt. Och jag är inte riktigt på vad vi hade hoppats på. Men vi tyckte väl synd om oss själva när vi låg i våra egna spyr. Och de säger väl åt oss att vi inte kan göra så mycket. Och det hade vi väl förstått själva också egentligen. Så vi tar första taxin och tåget därifrån. Kommer hem. Så då återigen. Inom loppet av några månader här. Brutit nästa lopp. Som vi skulle genomföra. Ja. Så då var det psyket knäckt. Så jag gick in och gjorde lumpen ett år. Och så var jag klar där. Och sen så ska jag börja träna igen. Det blir mycket anekdoter här. Ja, jag älskar anekdoter. Nej, men då ska vi börja träna. Och, eller jag börjar träna. Jag börjar träna och känner väl i princip att det är ganska långt kvar till nästa tävling. Det är ju VM 2021 liksom. Det är ju över ett och ett halvt år. Så för att hålla någon form av motivation uppe och sådär. Och känna att man har någonting att sträva efter i sin träning. Och få ett avbrott i det vardagliga lunket då. Så bestämmer jag för att jag ska springa Kungsleden. Men jag behövde också få in pengar då. Till idrottssatsningen här. Så som en del av allt så... så kontaktade jag OLV faktiskt. Chipsbolaget. Och säger att jag ska springa Kungsleden här. Det är 45 mil i svenska fjällen. Jag tänkte bara ska käka chips medan jag gör det. Skulle ni vilja sponsra det? Och det tyckte de var en ganska kul idé. Men ja, det jävla PK-samhället vi lever i. så vågade de inte. De var väl oroliga för min hälsa då. Oj. De förstår inte att potatischips är det absolut bästa som de var oroliga för att om du åt deras produkter så skulle din hälsa ta stryk. Ja, det är mycket riktigt. Ja, precis så det var. Vi pratade ju om självbild alldeles nyss. Ja, det är mycket riktigt. Ja. Sen kan jag ju som gammal ryggsäcksbärare undra hur skulle du få ner 45 mil med 45 mil energi i potatischips i ryggsäcken, då hade du fått mosa det till pulver. Jo, men jag hade ett knep för det här, för det finns ju som stugor längs Kungsleden med två mils mellanrum, en mils, två mils mellanrum. Där man kan köpa bland annat chips då, trodde jag. Kommer du in så här, var är brudarna? Eller var det den där reklamen de hade? Nej, jag är nog för ung för det. Har ni fest hos er? Ja. Nej, men i alla fall, det slutar med att jag funderar lite på hur man ska göra här. Och eftersom att OLV inte vågar, så tänkte jag, men fan, Göteborgsex ballerina, det är bra, västkusten liksom. Ja, det är det. Så visar sig att det är ju samma koncern. Ja. Och jag tror inte att Göteborgsex är mer sugna på att liksom låta mig käka ballerina en vecka. Jag tror inte att det är mindre, eller bättre för hälsan liksom. Jag tror inte att de kommer tycka. Och det visar att det är samma marknadschef för båda bolagen. Oj, oj, oj. Så det har varit ju kört. Men tänkte, jag ska visa den här hela marknadschefen att det går utmärkt att springa ballerina en vecka. Jag tror faktiskt det skulle gå. Ja, det tror jag också. Jag tror definitivt det skulle gå. Jag ska berätta en liten hemlighet. Ja. Till kaffet jag åt efter min frukost i morse. Mm. Så smällde jag i mig två ballerinakex. Ja, gör du det? Ja. Tycker du om det? Ja. Ja, det gjorde jag också förut. Ja. Förut? Ja. Det låter som att du har förätit dig på dem. Ja, förätit mig på dem. Nej, men så då, jag ger mig i alla fall iväg med en videokamera och några paket ballerina i en lätt ryggsäck. Och börjar springa Kungsleden. Och det finns ju ballerina i de här stugorna längs hela vägen. Så det går ganska bra i 12 kilometer. Sen springer jag fel första gången. Jag springer upp på ett berg och det blir snöstorm och man fastnar i det här molnet. Och... Men 4 timmar senare så kommer jag fram till 2 mils stugan i alla fall. Då har jag kanske varit ute i 6 timmar. Tatt mig 2 mil. Jag var inte jätteimponerad av mig själv just då. Men jag fullföljer i alla fall dag 1. Så kommer jag runt 7 mil. Sover och sen så ger jag mig ut dag 2. Fortsätter då. Nu börjar det bli lite svårare att käka ballerina här. På vägen upp så hade jag sett fram emot en vecka av kakor.
Det är ju så otroligt gott med kakor, tänkte jag. Så jag, ja. Men det går ganska bra dag två också. Och sen blir jag ganska mentalt sänkt mot slutet. För då är det sent på kvällen, klockan är 10-11. Och min enda vattenflaska går sönder. Men så får jag tag i en olivoljeflaska i plast på en av de här stugorna, som jag får ta med mig och fylla med vatten istället. Men så när det är en mil kvar på andra dagen, då har jag gjort 14 kilometer ungefär. Eller 14 mil ungefär totalt. Då slutar anklarna fungera. Och jag hade ju pratat med dig innan jag gav mig ut. Mm. Om du hade några råd. Och då sa du just det. Om du får problem med senorna i fötterna, då är det lika bra att du går istället. Det är det mest klassiska. Det är det som tar stryk. Ja, det är många som vill springa Kungsleden. Och jag skulle tro att på minst hälften av dem så har vristerna, anklarna, tagit stryk och gjort att det har begränsat att de överhuvudtaget kom fram. Ja, jag tillhör ju den beskära skaran oavsett. Så då bröt jag igen, faktiskt. Mitt på ett fjäll. Och det var också så här, det var först då jag började inse hur mycket skit jag har brutit senaste året. Ja. Och om vi snackar självbild så stämde väl inte det riktigt in på min självbild då? Nej. Så då var jag ju så oerhört trött på att springa liksom. Men då hade jag ändå anmält mig till en löpartävling på Bergslagsleden. Den går jag genom Bergslagen uppenbarligen. Det är den här alltså, när man springer hela Bergslagsleden. Ja, precis. Som ju är ruskigt lång. Ja, den är 28 mil. Här. 28 mil. Så den är, men det gör man ju på etapper, så man springer inte den man springer på 5 dagar. Aha. Så du springer och du får ju liksom sova i stugor. Och 28 dividerat till 5 i skogen är inte 28 dividerat till 5 på släta vägen. Nej, så må det vara. Det är matematiskt omöjligt att det är olika, men praktiskt är det så. Jo. Nej, så det hade jag redan anmält mig till. Och det tänkte jag, det blir ju en lätt match för mig som har tänkt att springa Kungsleden som är betydligt längre. Men jag hade ju det här problemet med anklarna sen Kungsleden. Det var bara 2,5 vecka tidigare. Jag hade inte sprungit mer än en timme sedan dess för att fötterna hade inte funkat. Så med ett par nyvunna vristskydd som jag tänker ska rädda mig här i 5 dagar så ger jag mig ut på Bergslagsleden då. Och det tar mig 15 kilometer så inträffar då första katastrofen. Då blir jag oerhört bajsnödig. Och orutinerad som jag är i ultrasammanhang då, så har jag inte med mig något tvåhopper. Oj. Men jag tänker att det är bara 3-4 kilometer till nästa station. Och inget vatten i bäckarna. Inget vatten i bäckarna. Det kommer gå bra det här. Mister, you are in trouble. You are in deep shit. Bokstavligt talat. Nej, så i någon konstig form av hottentott löpstil där jag försöker hålla in min avfärg på rätt sida av tarmen. Du är orutinerad. Så kommer vi till slut fram då till den här stationen. Ja. Och stolt som satan att jag inte har skitit ner mig. Ja. Helt ovetandes om hur mina kalsonger ser ut. Att du verkligen hade gjort det. Ja, precis. Så jag sätter mig ute i skogen och inser mitt förödande misstag. Man kan undra, vad gör det med en människas självbild? Ja, det är otroligt. Jag vet inte vad det är, men jag har så många gånger berättat för min tjej om när jag har liksom pissat ner mig eller skitit ner mig på träningspass. Det är förspel. Nej, det är så otroligt konstigt, för hon är så trött på att höra det. Att jag har berättat om det så många olika gånger det har hänt. Jag fattar inte hur det fortsätter att hända. Inte ikväll, Nils. Inte ikväll, Nils. Det är bara 2 dagar sedan du berättade om den senaste defekationskatastrofen. Så det har varit mycket, mycket biologisk krigsföring i byxorna, jag tänker. Men så då blir ett långstopp där. Och sen blir jag helt själv första dagen. Men sen börjar de här ankelskydden då komma med lite problem. De sitter så konstigt på foten att de klämmer åt runt hälsenan och förändrar ju liksom hela löpsteget. Så jag behöver ont i höften.
Det var alltså ankelskydd för fallskärmshoppare alltså. Ja, det stämmer. Jajamän. Och de... Men de är ju inte specialgjorda för fallskärmshoppare. Det är ju mer såna, det är såna tunna tyg... som du, det är något kardborreband och sen så knyter du på dem. Ja. Liksom. Så de är ju smidiga. De är ju gjorda för att du ska kunna gå med dem i vilka skor som helst. Så... Men de sitter så pass konstigt att min löpsteg förändras lite grann. Jag får ont i höften, jag får ont i knäna, får ont i vaderna och även ont i fötterna. Så efter 3 mil första dagen så inser jag att... Först inser jag att det här kommer bli otroligt jobbigt. För att det gör ont precis överallt. Och sen inser jag att jag kan inte bryta det här loppet. Jag är hellre skadad i en månad efteråt, men jag kan inte. Det här är 5 dagar av mitt liv och jag har brutit så otroligt mycket att... Självbilden klarar inte av det här. Nej. Det går liksom inte att skita i det. Det ser man alltså att det finns de som gör det till en vana. Att bryta. Att det blir en vana. Ja, precis. Medvetet eller undermedvetet. Nej, men det har jag också sett massa exempel på. Ja. Även skridskåkare som, som inte aldrig har kört ett 10 000 meters lopp. Ja. Och det är inte särskilt långt. Nej. Framförallt inte på skridskor. Det tar max en kvart. Är du inte så snabb? Står 20 minuter om det är dåligt väder och sådär? Du vet, olympiamästaren på 10 000 1968 i Grenoble, Johnny Höglin, svensk. Ja. Han, efter det så trillade han nästan i vartenda lopp. Jaha. Och så hade vi en sprang med ett gäng då, det var vinter. Mm. Och en kille... Han halkade på en isfläck och benen flög upp och han satte sig. Ja, det var snackar vi toalettlandning har vi pratat om förut. Där. Och så kommer han ett tag till och så springer han och så faller han framstupa av någon anledning. Sen kallar vi honom Höglin. Det är tråkigt. Tråkigt att ta ett OS-guld och sen bli ihågkommen för att man trillar. Nej då, jag kommer alltid ihåg Johnny Höglin för att han tog ett OS-guld. Ja. Nej, men jag vet inte varför det. Men man vill ju fortsätta helt enkelt. Och det gjorde du? Jo, till slut så tog jag av mig de där ankelskydden och hoppades att anklarna skulle hålla ändå då. Och det gjorde de ju. Faktiskt. Så jag bröt inte första dagen. Utan jag fullföljde andra dagen. Sen så uppstod en hel del problem tredje dagen. För det var otroligt varmt. Så jag hade bara med mig en halv liter vätska ungefär. Och det var ju mot 2 timmar mellan kontrollerna. Och runt 28, 29, 30 grader liksom. Så. Också en konstig historia. Bara en vecka tidigare på fallskärmsklubben då. Så, som många kvällar förut så satt vi och var ganska uttråkade. Jag och en kompis. Och då har en av tjejerna på klubben tagit fram sin... bytta med vax. Som har någon vaxa benen. Och då kollar jag på honom. Och det är ju min idé från början. Så jag har ingen att skylla ifrån mig på. Så kollar jag på honom och säger: Helge, du, har du vaxat rumpan någon gång? Nej, det har inte gjort. Vi har ju inget särskilt för oss så. Ska vi komma ihåg den här kvällen kanske och vaxa varandras anus helt enkelt? Jajamän. Fallskärmshoppare är ju ofta folk som säger ja till saker. Oh. Så sagt och gjort. På alla 4. På samma matta som vi packar våra fallskärmar på. Oj. Stod vi i diverse ställningar och smetade vax på varandras rumpa. Oh. Och slet av. Och det var ju en kul grej liksom. Och det tog så några roliga... Ja, kul! Jag beundrar ett sinne för humor. Ja, vi skrattade otroligt mycket. Och de som kollade på skrattade också ner det. Ja. Och det tog så några vidriga bilder den kvällen. Och till saken hör att vi drack inte en droppe alkohol. Nej. Det var, så det är ju kanske mest imponerande i, ja, det... i det här. Men det här fick jag ju sota lite för då, på leden, när det var så varmt att sätta så mycket. För huden mellan skinkorna var ju van vid att där finns det ju hår som tar bort lite friktion då.
Men nu fanns det ju bara saltrester som låg ned som ett sandpapper då. Det fanns inte ens hårt kocklebärerna. Inte ens det fanns det. Inte ens kocklebärerna hjälpte mig med friktionen. Så friktionen i rumpan egentligen gjorde ju att jag fick ganska stora skavsår här, när jag sprang. Och det funkar ju en timme liksom, men man har varit ute i 10 timmar en dag, då gör det ont helt enkelt. Så jag sprang ju ett tag med en hand på rumpan och en hand vevandes i någon form av haltande löpsteg för att försöka komma framåt. Men då ber jag först på förmiddagen, så ber jag min vän i supportteamet att bara, du Wilhelm, jag kommer behöva din hjälp här med att tejpa rumpan. Samma kille jag sprang ut i kanal med. Ja. Han totalvägrar. Med all förståelse no för shit. Att han gjorde det. Ja, det var väl det han hoppades på kanske. Men ja, det är ju bara 2 dagar efter att jag har skitit ner mig redan. Så att jag förstår att han inte vill pilla i min rumpa. Det är ju inte jättetrevligt. Jag skulle inte vilja pilla i någons rumpa överhuvudtaget. Nej, men han totalvägrar. Och då går jag istället till Tom. Tom som faktiskt ledde den här löpartävlingen. Vi var ju bara 8 som sprang. Det var inte så många som tyckte att det var en bra idé att springa 28 mil. Men Tom då, som är AI-utvecklare på Google i Belgien, han log och så sa han, get down there man. Så Tom hjälpte mig med att tejpa skinkorna isär ifrån varandra då. Faktiskt ett tips jag hade fått från en vän några år tidigare som hade haft samma problem då. Men det går ju bra i 4 mil ungefär. Sen så skaver det så pass mycket att det blir outhärdligt. Så då går jag återigen fram till Wilhelm på den sista stationen en dag. Det är bara 14 kilometer kvar. Och det är ju det är ingenting i sammanhanget. Men är man uttorkad och slut på energi och har skavsår i stjärten, så är det inte så himla kul att springa de där kilometrarna. Nej, det var ju någon som sa något om löparglädje. Ja. Den var obefintlig. Det var just där och då så var det löparmisär. Så var det någon som sa något om att det är inte smärta, det är bara kamp. Ja. Men vet du, 17 minuter jag har gjort ett avsteg från den principen i det läget. Å andra sidan kan jag lova dig att jag hade nog aldrig gjort den där vaxningen heller. Nej. Men för att återgå, för att avsluta den här fruktansvärda historien om de jobbigaste dygnen i mitt liv. Då springer jag i alla fall fram till stationen med 14 meter kvar. Och går jag till Wille och så säger jag, Wille, nu finns det 2 alternativ här. Antingen bryter jag det här loppet eller så tejpar du mitt arsle. Och då sa han, säger vad jag ska göra. Han var inte så imponerad, men han hjälpte mig. Så i 40 minuter stod vi och vi tog åtgärder. Först gjorde vi rent och så duschade och tvålade och torka, bytte kläder och tejpa. Och ett annat problem jag hade, det var att de här byxorna som jag sprang i, de hade sprungit i flera dagar. Och jag hade sköljt ut dem på kvällarna. Men jag tror att det var så mycket salt kvar i dem, så att bara hela huden var öm. Så jag kunde, till slut så kunde jag liksom, när jag sträckte ut huden i löpsteget med foten, när jag sköt ifrån och även tog emot mig, så till skillnad från Kungsund hade jag haft ont i lederna liksom, så gjorde det nog ont i huden istället. Oj. Och det förstod jag, att det här är inte farligt på något sätt, det är ju bara väldigt obehagligt. Men även sen började fötterna svälla upp väl ganska mycket också sådär. Men vi löser det här problemet och jag blir kappsprungen av tävlingens sista löpare. Och tillsammans så går vi sista 14 meter. Och jag tror det tar oss runt 4-4,5 timmar eller sånt där. Och komma in i mål. Och det var inte det stoltaste ögonblicket kanske när man gick där. Men vi tog oss in i alla fall. Med fördubblad omkrets runt anklarna. Oj. Och sen lyckades vi, jag i alla fall, lyckades fortsätta även de 2 sista dagarna med en ganska behaglig tur sista 10 milen. Så, men det är det som är så konstigt, och det vet du också, det som är så himla märkligt med att springa långt och även att cykla långt, det är att allt kan ju vara helt åt helvete. Och du försöker att resonera dig till att det här kanske kan bli bättre, men du kommer fram till att det kommer antagligen inte bli bättre.
Men så blir det. Men det blir det. Varje gång blir det. Ja. Det är som att ens livskärlek har gjort slut med en efter 7 mil liksom. Och man är på botten och tänker, det här kommer jag aldrig ta mig ur. Och sen tar det en kvart och så är livet jättebra. Ja. Kanske inte ta en kvart när en livskärlek har gjort slut. Men när man springer så kan du göra det. Ja, det jag brukar säga det att i ultradistanslöpning så följer det väldigt mycket en sinuskurva. Det blir bättre, det går lite sämre, så går det bättre igen och så går det lite sämre. Men den sinuskurvan lutar svagt utför. Jag skulle säga att den lutar ganska brant utför. Ja, kanske det då. Men en sinuskurva är det. Ja, definitivt. En lutande sinuskurva. Ja, jo, givetvis. Men du kom faktiskt igenom detta. Mm, det gjorde jag. Och du bröt inte. Nej, och det är ju tråkigt att sitta och vara stolt över att man för en gång skulle inte bröt. Men så var det. Ja, men varför inte? Du övervann. Jag tror övervinnandet har en väldigt stor kamppotential. Den som övervinner har ju vunnit väldigt mycket. Nu låter som floskler här, va? Men nej, men det är faktiskt så. Alltså, ja. för att vara inne på det som du, för att citera min morfar, medan du ändå var inne på detta med det som har hänt där innan i loppet, så att det är inte svårt att skita när den har röva full, sa han. Att, men, om man har allting redan, det behövs ingen kamp. Det är bara att köra. Men den som... Ja, förstår. Ja, du förstår mig där. Det förstår nog alla. Det var ju väldigt många som skrev under det här loppet. Och som skrev, vad härligt verkar att springa, vad sugen jag blir på att springa nästa år. Det är inte härligt alltså. Nej, men alltså, det är ju det här Facebook-syndromet. Ja, ajman. Duktig du är, klick, gilla, ja. Hjärta till och med. Sån där. Det är ju kul uppskattning. Det är kul med uppskattning. Men... Det lever jag på. Det mitt ständigt svultna ego kan ju aldrig få nog. Nej, men i alla fall så är det så att... Föreläsaren som... Att där presenteras ju allting. Man ser bilder och allt sånt där. Jag skrev ju på Facebook igår om vi sprang i mosse. Ja, just det. Man såg ju inte all torv vi fick med oss hem i strumporna. Nej. Den här blötan. Vi plumpsade ner. Men det var ju det som var, vi var där för å andra sidan. Måste. Ja, jag tror jag sa det när vi hade gått i mål sista dagen. Så var det någon som sa, åh vad kul. Och då, för jag sa att sitta hemma och kolla på folk som springer ultradistans och vilja göra det själv. Mm. Det är lite som att vara hungrig och vilja käka 4 kilo ärtsoppa. Det är inte så kul efter en halv liter. Nej, det kanske inte är, men ultradistans är roligt. Ja. Det är kampen. Det har ju sin skärm. Ja, kanske. Övervinna. Nu övervann du, det var ju en seger. Men du, alltså... Det är ju barmark nu, va? Mm. Hur tränar en skrin... Antaget är nu att du har... Vi rör klockan fram till nästa sommar. Nej, förlåt mig. Sommar 2021, säger vi. Mm. För sen kommer vintern 2022. Mm. Och då är det ett olympiskt spel. Var var det skulle gå nu? Det har jag glömt bort. Peking. Och du ska åka där inför 1,4 miljarder kineser på läktarna. Och hur tränar du då på barmark? Hur tränar du i augusti, september? Ja... Då kommer man ju gå in i en ganska högintensiv fas. Men där det blir viktigt att vara duktig på den mer maximala prestationen liksom. Mycket för att vara skridskoåkare så åker jag ganska lite skridskor jämfört med många andra. Som löpare, du har ju sprungit, alltså en löpare löper helt enkelt. Mm. Och en cyklist cyklar. Men som skridskoåkare så, om man ser tekniken i det, det är en ganska simpel teknik. Alltså, det är klart att du måste vara duktig tekniskt. Man brukar jämföra med en hockeyspelare som ska kunna åka framåt, bakåt och svänga åt bägge hållen. Han ska kunna göra snabba vändningar, han ska göra långa svängar, korta svängar. Han ska kunna skjuta pucken i krysset, han ska kunna passa långt, kort, han ska kunna tacklas. Och mitt i det här ska jag hålla koll på taktiken också. Vi ska åka rakt fram och svänga vänster. Mm. Så tekniken är klart att den är fin och den är liksom avgörande, men
till slut så har det nått någon form av avstannande. Det är inte en oändlig utveckling helt enkelt. Medan fysiken är inte heller oändlig såklart, men den har betydligt större plats än tekniken. Och det gör att man kan träna väldigt mycket hjärta och lungor utanför skridskobanan. Ja. Och på så sätt kan vi faktiskt tåla mer träning då, eftersom att du kan aktivera fler muskelgrupper för att nå samma hjärta helt enkelt. Ja, det är ju så med löpare. En högklassig löpare tål ju egentligen bara 2, kanske 3 timmars träning per dygn. Och medan en roddare, cyklist, skidåkare och skrinnare tål kanske 4 timmars högklassig träning, hård träning per dygn. Och det beror ju på markkontakten vi löpare har. Det är markkontakten som mal ner oss. Ni har ju inte samma markkontakt så länge ni inte vurpar, va? Nej, exakt. Nej, vi har ju inte stötarna som ni har. Nej, men... Nej, så det där gör, men det, då är det ju mycket högintensivt. Men det är ju en blandning av skridsko och framförallt cykel i en sån period, för min del. Ja. Men även styrka, uthållighetsstyrka. När går du på is? Det varierar alltid lite grann. En OS-säsong så vill man nog vara på is ganska tidigt. Och det är ungefär... Juli skulle jag nog säga. Juli? Mm. Oj, var hittar du den isen? Det varierar lite år till år. Men det finns i södra Tyskland finns en by som heter Insel som har schyssta förutsättningar. Men Nordamerika brukar också ha bra sommaris här. Norge har ju i Hamar, Olympiastaden, Vikingskipet. Så man får leta lite grann. Ofta brukar de olika arenor brukar ha is på olika perioder av året på sommaren. Och sen har ju alla givetvis is på vintern. Ja, men alltså den här barmarksträningen. Kan du berätta om en barmarksträningsdag? Jo, absolut. Jag kan ju vara ganska enformig i min träning på vissa sätt. Alltså det är viktigt med en variation liksom. Men jag går ju hellre ut och gör... ett riktigt bra träningspass än 2 mediokra. Vilket gör att jag, som du var inne på tidigare, jag tränar ganska lite jämfört med många andra. Men det kan ju vara allt från att man är ute och cyklar i 6 timmar liksom, till att man springer i 3-4 eller att man kör... 3-4 timmar? Ja, det förekommer ganska vanligt. Oj. Eller att man kör benböj i 2 timmar liksom. Oj. Det är ju... Jag tror att många tränar ganska mycket. Mycket olika saker. Man tränar spänst, man tränar maxstyrka, man tränar uthållighetsstyrka, man tränar grundkondition, man tränar intervaller, man tränar fartlek, man kör inlines, man cyklar. Ja, man gör diverse då. Medans jag kanske mer fokuserar på en sak i taget lite grann. Mm. För att det är det jag tror på. Ja. Så att du tränar nog alla dagar i veckan? Nej, inte. Det försöker undvika. Försöker undvika? Alltså, jag uppskattar ju tid liksom. Ledig tid. Och jag vill ha helg som alla andra. Så jag försöker ju träna så mycket som möjligt på vardagen. Och sen försöker jag, framförallt på sommaren, vara ledig i helger. Och det är också ganska ovanligt. Det är inte så många som har 2 vilodagar i veckan. Nej. Men jag har haft det de senaste åren. Och ja, jag har ändå fått de resultat ni har fått liksom. Ja, du har fått de resultat ni har fått. Men ja, jag ska inte säga mer. Du kan din egen kropp och din egen träning och psyke. Jag kan få mer, det försöker säga. Okay. En vinterdag då, när det sen vi tar i november eller januari, hur tränar du då? Januari är ju den här perioden precis innan de viktiga tävlingarna kommer. Och då är ju varje träningspass betydligt mer prioriterat. Då måste man ju i princip hålla väldigt hög kvalitet på det man gör. Och då är man ju fysiskt väldigt trött i en lång period. Det är mycket högintensivt. Tuffa intervallpass som man kanske helst inte tänker på när man inte gör dem. För att det är ju väldigt jobbigt liksom.
Och då är det ju en sån period, då tar man ju inte ut extra vilodagar i onödan liksom. Utan då gäller det ju att då ska formen bli så bra som möjligt. Då kör du 7 dagar i veckan? Ja, absolut, om jag kan det. Jag säger inte att man kan det, för att kroppen orkar ju bara vad kroppen orkar. Ja. Medans i en försäsong på en sommar, då kan man ut och cykla i 3 timmar till liksom. Eller springa ytterligare 2 timmar. Ja. Och så kanske man kan fuska sig lite och springer man 2 timmar extra 2 dagar rad, så kan man ta ut en extra vila. Men 2 timmars löppass, det låter seriöst alltså. Jo, det har man det som arbete liksom, så är såklart att man jag vet inte. Det där med seriositet, har du någonsin, nu har ju du alltid varit frånkopplad liksom hela landslagscirkusar och på gott och ont, men som skridskoåkare när man växte upp i alla fall, från att växte upp inom idrotten, att för att folk skulle vilja stötta en, och nu snackar jag inte om sponsorer generellt utan mer förbund, att det är väldigt viktigt att man visar sig seriös. Känner du det? Att man visar sig seriös för att få sponsorer, för att... Nej, för att få ingå i olika idrottsprogram liksom. Ja, just det. Att man visar att man verkligen gör du, alltså, som jag har upplevt att man som idrottare, framförallt som individuell idrottare, att du ska verkligen göra allt för att nå framgång i en idrott, för att ett förbund till exempel ska känna att de vill satsa på det. Ja. Och att din insats alltid ska vara, du får aldrig ha liksom vad ska man säga? Ja, det är ju många som trycker på underifrån så att säga, som de lika gärna kan satsa på. Ja, men precis. Ja. Och i mitt fall så var jag ju väldigt ensam under min aktiva karriär. Som ultralöpare kan man säga, den sträckte sig från, jag började bli springa 100 km då. Jag sprang första ultralopp 1979. Men som jag kan säga att nej, nu är det ultra som gäller, punkt slut. Det var 1984. Mm. Och sen så sprang jag ju det 1900-talet ut, va. Det var ju först någon gång kring år 2000 som jag liksom kände att nej, nu springer jag bara. Nu bryr jag mig inte längre om resultat. Ja, just det. Men då var jag ju tämligen ensam. Ultra var inte utvecklat i Sverige. Nej. Och förbundet hade väl den uppfattningen att det här är ingenting vi ska direkt ägna oss åt. Men några måste ha haft någon form av öga på det. För sen efter säga 2007, 8, 9 så har alltså Svenska Friidrottsförbundet blivit väldigt generösa mot ultradistans. Mm. Jag önskar nästan att det varit så på min tid, men då hade jag gärna haft med mig några stycken löpare av minst min klass också då. Ja, just det. Nej, jag har sluppit alla de här press. Jag har sluppit press. Jag har sluppit press från sponsorer. Mm. Jag har sluppit press från förbund. Jag har sluppit press från tränare. Jag har bara sprungit för att ha roligt. Jag tror att det är någonting man missar mycket inom svensk elitidrott generellt. Att det finns ju så många som vill bli duktiga idrottare. Ja. I alla idrotter i princip. Förutom skridsko kanske. Men i de flesta andra idrotter. Det finns ju otroligt många som har ambition. Ja. Och sen kanske det inte är lika många som har förstått vad en elitidrottssatsning innebär rent träningsmässigt eller professionellt heller då. Men tack vare att det finns så många så tar man liksom bort den aktives motivation är någonting som alltid ska tas för givet. Ja. Och det är någonting som jag upplever att... Det var intressant. Man tar den aktives motivation för given, sa du. Mm. Det var väldigt intressant. Du har aldrig tänkt på det? Jo, det har jag gjort. Men du satte ord på det. Jag har haft det i fel hjärnhalva för att få ord på det. Mm. Att man tar den aktives motivation för given. Det är ju faktiskt så... För jag har tänkt på, och det har jag haft ord till, att man tar sin egen motivation för given. Det är den man ska odla. Det är den man ska vårda. Mm, jo, absolut. Och samtidigt de runt omkring en. Men när vi går runt på de som bestämmer om längst ut i periferin. Mm. Om du då tar till exempel förbund och sådana där grejer.
De kanske tar den aktives motivation för given. Det är klart att du ska vara fullt motiverad. Mm. Ända tills du blir så gammal som man tänker att varför håller den på fortfarande? Exakt, exakt. Ja. Och jag tror man tappar så jäkla mycket det här. För hade du liksom haft idrottare som hade haft en oändlig motivation, ja, så hade du haft så otroligt mycket duktiga idrottare. Ja. Men det finns ju inte. Nej. Motivation för dig. Vad motiverar dig att gå ut och dra på dig de där trikåerna och snurra på dig skridskor som är så tajta så att du får hallus valgus bara du tittar på dem? Ja. Det är ju någonting man har funderat mycket över, liksom, varför man gör det man gör. Men jag tror att jag tror mycket idag handlar om att jag inte är tillfreds med att inte göra det. Om det är logik nog. Jo då, vad jag tänker på att det finns idrottare som är fångna i den här tanken. Jag kommer att ångra om jag inte kollar hur bra jag kunde bli. Ja, det kanske är en del av det. Ja, jag tror en del kan göra det. Tänk om jag är 46 år och inser det att nu är det kört. Och, men det är ju inte heller det som driver mig till nästa träningspass. Liksom. Alltså jag gör ju det här för att jag tycker att det är... Jag mår bra av det och för att jag finner glädje i det. Ja. Sen är det klart att man ifrågasätter sig själv när man har skitit ner sig på en vandringsled. Ja. Men... Jag tror generellt att jag trivs väldigt bra i livet som elitidrottare. Mm. Man jobbar 4 timmar om dagen och ja, då har man både tränat och jobbat. Jag har alltså tänkt på det att nej, jag tappar motivationen. Hur 17 kan du tappa motivationen? Gå in och ställ dig på ett lager och plocka varor i 8 timmar om dagen, 5 dagar i veckan. Eller lev det här livet istället där du tränar 4 timmar om dagen och har lite mycket mera tid och gör en grej som du en gång i tiden tyckte var det roligaste som fanns, va? Jag skulle vara motiverad hur länge som helst med det. Ja, jag ser väl inget fel med att stå på ett lager egentligen, men jag tror att man ser andra. Jag tror att man lägger så mycket saker i en idrottssatsning som inte hör hemma i en idrottssatsning. För att ta ett jättebra exempel så kollegor som liksom oroar sig mycket över, man har så höga krav. Det är inte okej att vara, det är inte okej att vara idrottare och säga att nej, men jag tycker bara att det är kul att åka runt på världscuper. Nej, jag känner inte att jag behöver vinna. Det kan du inte säga som elitidrottare. Nej, det kan du inte. Det är ingen... Det var min grej när jag höll på. Det var ju det att det är inte så jävla viktigt att vinna, men jag ska göra precis så gott jag kan. Ja. Och vinner jag inte så är det liksom att okej. Okay, inga problem. Och då tror man att man är en sån där förlorarattityd. Då ska man istället bullshitta sig fram att man är... Jag sprang Sydney Melbourne till exempel 1988. Då kom det på någon sån där som skulle peppa mig då. Jag visste att jag var ju rätt långt efter. Jag låg kanske 3-4 eller sånt i loppet. Ska du vinna? Will you win? Ja, I don't think in those terms. Hey! Repeat at me. Shall we... Will you win? Yes! Say yes! Nej, ja, det är liksom att det var... Man kan liksom inte ha den filosofin att nej, jag ska... Du behöver inte vara orolig för att jag inte kommer göra mitt yttersta. Men vinna, det finns inte i tankarna. Nej, jag tror det. Kanske därför jag aldrig vunnit så helt ofta. Alltså, jag har ju vunnit en hel del. Nej, jag har inte gjort det, vet du. Ja, du vann Spartan 3 gånger. Spartan 3 gånger. Men det var viktigt. Då var det... Första gången var det viktigt att vinna. De andra 2 gångerna så var det en bisak. Ja. Det var en grej som kom med på köpet. Av att jag hade sprungit bra. Ja. Alltså, ja. Nej, men jag tror att det i alla fall... För att avsluta resonemanget. Jag tror att det gör att... Det blir en sån mental press på en idrottskarriär. Liksom, som man inte orkar med. Och som du har dagligen. Att du alltid ifrågasätter liksom huruvida det du gör är tillräckligt och om känslan har du på träningen är rätt känsla liksom. Mm.
och om du är på väg åt rätt håll. Och det blir, jag tror att den stressen och pressen och tillsammans med alla valen som idrottare gör, för de har blivit övertygade om att de behöver göra de här valen, kan vara allt från att man kanske bor på en viss plats där man kanske inte hade velat bo på, eller att man inte spenderar tid med sina kompisar för man tror inte att man hinner det, eller inte hänger med på sina kompisars fester för att det ska man inte göra som idrottare. Jag tror att det finns så mycket... Jag ska säga, avbryta det, förlåt mig. Ja, gör. Att det har jag hört, de ser vad de inte får, många idrottare, men de ser inte hur bra de egentligen har det. Nej, exakt. Och jag tror att det där som man inte får, som när jag var yngre, jag åkte ju aldrig på skid, eller när jag höll på med min idrott när jag var 14-15 liksom. Jag åkte ju aldrig på skidsemestrar för att det var risk att man skadade sig där. Idag hoppar jag fallskärm. Ja. Det är liksom inte... Få hjälmen spräckt. Ja. Av en spark i huvudet. Nej, men det är ju liksom inte... Jag tror att många har en väldigt felaktig bild av vilka val som är nödvändiga att göra som idrottare. Mm. Och många av de här valen trots har väldigt mycket av motivationen och glädjen och viljan av att göra det. Och det tror jag är den stora faktorn till att folk lägger av med elitidrotten. För att man vill inte ha det som den mentala pressen, men sen så vill man vara friare i sina val. Då kan man komma in på det. Mål. Vad säger du? Om jag säger mål, målsättning, vad säger du då? Hur jobbar du med mål och målsättning, målbild? Ja, inom idrotten tänker du? Ja. Så jag har ju alltid varit ganska målfixerad. Har du varit det? Eller har du haft så här tydliga? Nej, jag har haft andra mål. Jag har haft mera känslomål, va? Ja. Så här ska det kännas. Ja. Så här ska det se ut, så här ska det kännas. Och det kom ju också av att jag var en sopa. Om man får använda det uttrycket. Som blev vald sist på idrottslektionerna och som inte visade någon form av talang och som aldrig vann någonting, men som älskade det jag gjorde, va? Och det gjorde det att då fortsatte jag ju med andra grejer. Jag fick en helt annan syn på varför gör jag detta. Ja, jag förstår. Och ett mål kunde vara att det var roligt att uppleva det och kamp med i den tävlingen och sånt. Där hade du mina mål. Jag hade aldrig mål, alltså, under en period så skulle jag, när jag var som bäst maratonlöpare, då kände jag att jag skulle vilja bli ännu bättre, jag skulle vilja bli bäst. Men det tog väldigt snart slut faktiskt. Mm. För det stämde inte överens med mitt innersta. Nej, just det. Ja, inte sant. Men jag blev rätt hyfsad maratonlöpare i alla fall under en kort period. Jo, det får man ju så att säga. Ända sen jag var ungdom liksom så ville man ju vinna SM. Och jag tror att det alltid har varit... Jag tror att jag har väl skilt mig från det där ganska mycket. Att jag har alltid sett resultatsmålen som ganska en stor drivkraft. Jag jobbar ju med målbildsträning under en period. Ja, och då var det, när jag ut och sprang, då var det liksom att jag sökte känslan, det är målet. Och mål för mig... bygger ju på tre komponenter. Att det är något du vill, något du tror på och något du tänker göra. Och jag ville verkligen uppleva detta i loppet. Mm. Jag trodde helt säkert och det stämde överens med mig. Tron på vem är jag. Ja, och sen så gjorde jag det. 50 år till. Mm. För jag har funderat på den löparglädje jag har haft. Den livsglädje som detta har gett mig. Mm. Det jag har hållit på med. Om man kunde träna någon på det sättet, hitta din grej som ger dig glädje och ladda in en massa sånt i livet, alltså så mycket träning. Skit i de här speciella detaljerna som gör att du pikar. Men när du gjort det under en tid, sätt dig då ner med den här och sagt att nu lämnar vi det här glädjen ett tag och nu ska vi... Hittar du glädje i att pika så är det okej. Okay. Och nu kör vi. Så är det okay. Nu har du gjort grund i flera år. Och nu så gör vi en satsning. Och nu får du acceptera, va, att du tränar på ett sätt som inte du har gjort förut. Men belöningen finns i ett resultat. Jag tror att det skulle kunna ge fantastiska resultat. Ja du, Nils.
Nu har blåbärssoppan som du tyckte var för varm när jag hällde den direkt ur termosen i den lilla plastkåsan. Nu har den svalnat. Ja, den är till och med uppdrucken här borta. Ja, oj då, du har druckit upp den. Det har inte jag gjort med min. Men då kanske vi ska ta och säga skål med det lilla som är kvar här. Jag tar mig en slurk. Oj, den har svalnat rejält. Och så tackar vi för att du har kommit hit. Ja, tack själv. Och så bjuder jag ut dig på något mer mosspass. Då lovar jag att inte gnälla. Ja, då kan jag också lova att inte gnälla. Ja, det är bra. Då ses vi då, Nils. Ha det gott. Hej.